Jag tänkte att ungdomstida, det är tid där du föll att du själv är under väldig förändring, men allt runt är sången. Och är du på om det här är något gammal eller motsatt? Och du föll att du själv är egentligen samma, men allt runt är förändras. Men emellan de här åldrarna är det ju på några år. Och det är herding och det är dörren lukkes.
for noe, og så dørene åpnes. Det jo dører som åpnes for vennskap, for kjærlighet, for musikk, for svele på ferger. For de her gode tingene, for sangene vi søng, og for sporene vi går, og veiene vi følger, for det vi har. Tusen takk for at dere kom. Vi skal avslutte med.